tror det blir mycket mer av det vi har sett under det här året. Jag tror klimatfrågan kommer att bli ännu mer aktuell och farlig. Ryssland vet ju inte riktigt vilka planer de har med Ukraina eller för andra länder. Och i Sverige måste vi vänja oss vid att verkligen lyckas sluta uppgörelser över blockgränserna på allvar. Och det skulle jag önska att det såg mer av. Det är min spaning. Det kommer att bli turbulent, tror jag. Och ingen vet åt vilket håll. Så smarta beslut grundade i fakta. Det är min spaning för en succé under 2023. Det kan ju inte bli sämre, får man ju hoppas. Ekonomin ser ju ut att bli sämre. Vi kommer gå mot lågkonjunktur. Men det entreprenörer vet, det är ju att det är när det är kris och elände och det gamla som slutar fungera. Det är då som det nya kan födas och växa. Så till företagarna i och utanför Sydsvenska Handelskammaren hoppas jag, håll ut, tänk nytt och ta de chanser som ges nu, även om de är andra eller svårare än de var förut.